på er. Idag är det tisdag den 17 januari och klockan är precis 12:30. Jag är inte i skolan idag utan jag var i skolan igår på min första dag på andra terminen på förskollärarprogrammet. Och jag tänker att idag ska ni bara hänga med mig. Ni ska få hänga med mig idag på, ja men liksom en vanlig dag som förskollärarstudent. Alltså vad gör jag, vad pluggar jag, tränar jag, vad händer i mitt liv? Så att vi sätter igång helt enkelt. Klockan är ju som sagt 12:30 och jag tänkte att jag ska snart byta om, ta på mig träningskläder och bege mig till gymmet. Egentligen så har jag vilodag på måndagar och på tisdagar. Men jag har ändrat så att mina vilodagar består endast av att jag går till gymmet och kör cardio. För att jag vill ändå få igång liksom lite vardagsmotion, för annars så blir det bara att jag är hemma idag och inte gör någonting. Så att jag tänker att det blir bättre att jag tar mig till gymmet och bara kör lite cardio idag. Och sen så kör jag styrketräning de andra dagarna. Men jag tänkte att ni ska få hänga med mig när jag ska välja vad jag ska på mig till gymmet. Alltså det är alltid ett problem för att jag, alltså jag har ganska mycket träningskläder, men jag känner inte att jag passar i någonting av det. Alltså jag testar liksom en outfit och så bara nej. Jag liksom ser inte bra ut i det här, magen är för stor, benen är för stora, lalalala. Men det där är ju bara liksom hjärnspöken som är i huvudet. Men jag känner att jag behöver nästan rensa alla mina träningskläder för att jag har så pass mycket. Alltså inte så pass mycket, men alltså jag har väldigt många träningskläder som jag inte använder. Och ja. Men vad tycker vi om det här ljuset? Är det här ett bra ljus? Jag känner att det blir väldigt blek i ansiktet. Jag har ju bara sminkat här. Jag har inte liksom tagit någonting i ansiktet. Jag har bara fixat ögonen och ögonbrynen. Jag har mina träningskläder i de här lådorna. Och det är liksom väldigt stökigt i de här. Jag har liksom massa träningstoppar och ja, det är inte så mycket färgade grejer. Ja, det är liksom ingen ordning och reda i de där. Alltså, jag vet inte vad jag ska på och sådär. Egentligen så tycker jag om att ha mjukisbyxor på gymmet. För att jag tycker att det är ganska så skönt. Men jag använder typ bara mina Gymshark. Och det är de som jag hade på mig i senaste videon. Men jag måste nästan köpa lite andra mjukiskläder eller mjukisbyxor som passar till en gymoutfit. Jag har kollat lite på Weekday, men de är alltid slutsålda. Nu ska vi se vad vi ska ha på oss idag. Vi kanske ska köra på den här. Den här är ganska så nice faktiskt. Det här är inget sponsrat, men den här kanske vi kör på. Okej, nu är outfiten på. Jag har även satt upp håret och gjort en liten fläta. Men det blev den här reload-toppen som jag visade innan. Den ser ut så här på ryggen. Och sen så blir det de här vanliga Gymshark-tightsen. Vad heter de? Det vet jag inte. Och sen, som vanligt, Nike-strumpor. Jag har även beställt lite nya träningskläder från Reload, så att jag väntar på två par tights och Reload strumpor för att jag är ju besatt av att ha såna här höga strumpor på gymmet. Så jag har beställt både svarta och vita. Precis. Det är ganska sent att käka lunch nu, men jag måste ju faktiskt äta någonting. Alltså jag är för hungrig. Och jag ska faktiskt plugga också.
Men jag tänker att vi kokar några ägg. Det här kan vara bland det tråkigaste som finns att plocka ur diskmaskinen, men det måste ju också göras. Hur brukar ni koka era ägg? Brukar ni gilla att ha dem hårdkokt eller löskokt? Jag brukar ha löskokt, så jag brukar ungefär koka dem i kanske så här 7 minuter eller något sånt. Jag tänker att jag kokar 3 ägg. Jag fick precis meddelande från Budbee att mitt paket som jag har beställt, det är ett samarbete med proteinbolaget. Och det skulle egentligen levererats förra veckan på onsdagen, men det blev avbokat via Budbee. För att Budbee hade felsorterat paketet på terminalen i Malmö. Och de klassades det som typ borttappat paket. Och det skulle levereras idag för att jag fick en ny leveranstid idag. Men de slarvade bort mitt paket igen. Så att jag är lite småstressad. Men jag tror att vi löser det ändå. De skulle kanske skicka ett nytt paket. Eller de kommer skicka ett nytt paket. Med de grejerna som jag har samarbetat med. Men det är så tråkigt när sånt här händer. Alltså, hur kan man tappa bort ett paket? Är det någon mer som har fått så här på Budbee eller alltså, är det bara jag? Skittråkigt när sånt händer, men skitsamma. Vi släpper det här idag, det blir inget paket idag, inget paketöppnande. Jag hade tänkt att jag skulle visa er vad det skulle vara för någonting. Men strunt samma, nu så ska jag käka upp mina ägg. Ja, det här blev inte riktigt så som jag hade tänkt mig. Jag ligger nu i sängen för att jag fick så fruktansvärt ont i mitt huvud. Jag fick nämligen väldigt, väldigt ont i mitt huvud. Jag hade ganska ont i huvudet när jag kom hem från gymmet. Men det blev bara värre och värre, så att efter att jag hade tagit mig en dusch så kände jag att jag måste lägga mig ner. Egentligen var tanken att jag skulle plugga. Men det får bli imorgon istället. För att jag kände att jag var tvungen att lägga mig i sängen och sova bort den här huvudvärken. Jag tog en Ipren också. Och ja, det är ju inte bra att ta huvudvärkstabletter. Men jag har gjort det i så många år. Och det har väl blivit typ som en ond cirkel också. Att jag måste ta en huvudvärkstablett så fort jag känner ont i huvudet. Men det här var liksom inte bara lite ont i huvudet. Det här var liksom släcka allt och bara sova typ. Men nu mår jag mycket bättre. Och klockan är, ska se, klockan är 7:20. Och Axel är på gymmet. Han lär väl höra av sig snart. Jag vet inte varför det blir blått ljus på kameran nu. Hallå, nu är det dagen efter och jag ser ju i princip likadan ut med smink och allt sånt. Men vem bryr sig? Jag håller på att värma lite lunch. Jag ska visa er vad jag ska käka. Så här är min matlåda. Det är lax med lite morötter, palsternacka och potatis. Men det ligger i botten. Sen så har jag gjort en tzatziki. Det här gjorde jag för några dagar sedan. Så jag ska bara plita upp det på min tallrik. Alltså, ni måste ju säga att det här ser gott ut. Och ja, jag tar väldigt mycket sås. För att, varför ska jag annars äta om jag inte har någon sås? Det är typ såsen som gör rätten. Men nu så ska jag käka det här lite snabbt. Kolla lite på tv. Sen när jag har ätit så ska vi öppna ett paket. För att jag har fått hem ett paket från Reload. Inget samarbete eller något sånt. Utan det här är betalt för mina egna pengar. Så att ni vet. Jag tänker att jag spelar in här. Jag vet inte om det blir alldeles för ljust. Och ignorera bara allt skit som ligger här. Det här är toppen. Jag tänkte att jag kanske ska ha på gymmet. Vi får se ifall det matchar ens. Alltså det är alltid lika spännande. När man öppnar paket. Och anledningen till att varför jag beställde från Reload 2 gånger, det var för att
Egentligen så vill jag ha de här tightsen. Men samma dag som jag hade lagt beställningen på strumporna och exakt samma modell fast en annan färg, så kom de här in i lagringen. Jag vill ha de ljusa också. Men det här är den här scrunch-modellen. Och nu tog jag faktiskt en storlek mindre på de som jag har sen tidigare. Så de bruna som jag hade i förra videon, de är i storlek small, men de är lite så här lösa på mig. Men det kan vara att de är ganska så stretchiga, men så den här köpte jag i extra small. Så den här tror jag kommer att sitta perfekt. Jag vet inte riktigt om det här kommer matcha. Jag tror inte det. Jag tror jag får byta den här toppen. Så det här då har jag tagit på mig och jag matchade med en svart träningstopp från H&M och SportBH från Gymshark. Och jag ska dra ner lite så ni ser lite bättre. Jag tar ju som sagt storlek small, nej extra small i de här. Och vad tycker vi? Jag tycker att de ser skit nice ut. De i storlek small ser också skit nice ut. Men det här känns lite mer som att det sugde upp det lite. Speciellt med den här scrunchen här bak. Här ser ni lite bättre hur de sitter på. Och sen of course mina Nike-strumpor. Men alltså det här tror jag blir succé på gymmet idag. Vad tycker ni? Har ni testat Reload innan och vad tycker ni i så fall? Har ni de här? Vad tycker ni om dem? Var de snygga eller var de inte snygga? Nu så ska jag återgå till att plugga lite, för att det gjorde jag innan jag fick paketet också, så det ska jag göra.